Då ska vi titta lite på hur man jobbar med fastighetsinformation i Jakarta. Fastmodulen, den hittar man här. Hussymbolen som finns under lagerlistan. Klickar jag på hussymbolen så får jag upp ett nytt utseende här. Med en sökfunktion och lite knappar. Här är visa i karta, hämta från karta, rensa urval och sen skapa rapporter eller skriva ut det. Jag börjar med den enklaste varianten att söka efter en fastighet. Jag skriver in en fastighetsbeteckning här. Och klickar på den. Så får jag upp en resultatlista här där jag kan få lite snabb information om den här fastigheten. Jag kan gå in och läsa detaljer om ajourhållningsdatum och så vidare. Jag kan se information om lagfarna ägare. Jag kan titta på adresser. Jag kan gå in under arealer och titta vad det finns för olika arealer för tomt och land och vatten. Och här var det 751 kvadrat. Jag kan se om det finns några åtgärder kopplade till den här fastigheten. Jag kan också titta på planerna här. Och sen vidare se rättigheter. Och de här nedersta resultaten, åtgärder, planer, rättigheter, det är kopplingar till Lantmäteriets arkiv. Och det är behörighetsstyrt så det är inte alla som har tillgång till de här. Men det här kan alla se i alla fall, den här snabbinformationen. Ja, om vi nu har den här Bashpro 1:111 och så vill jag se var i kartan den är. Då klickar jag på den här visa i karta. Och så zoomas kartan dit. Nu hade vi tätortskartan vald här och den är ju inte den bästa för den här skalintervallet. Så jag går tillbaks till lagerlistan här genom att klicka på den knappen och så stänger vi ner tätortskartan och klickar på ortofoto istället. Jag kan zooma ut en bit. Så ser vi att där låg den här fastigheten. Jag kan gå tillbaks till fastighetsregistret här så. Om jag vill rensa det här urvalet så klickar jag på den här rensa-knappen så försvinner markeringen. Jag kan ju också göra så att jag väljer att markera från kartan. Då klickar jag på den här symbolen. Och så klickar jag på en fastighet i kartan som jag är intresserad av. Så väljs den så där så får vi information om den här. Sen kan jag generera rapporter för den här fastigheten. Då går jag in under skrivaren här. Skriv ut. Och då kan jag göra fastighetsrapporter, fastighetsförteckning, ägarförteckning, adressetiketter eller exportera till Excel. Jag gör en fastighetsrapport här, markerar jag och så trycker jag på printknappen. Så genereras det en rapport här. Och i den här rapporten så kan man läsa om rättigheter, planer, taxering med mera. Så det är bara att kika igenom den här rapporten så bra det går. Jag kan stänga ner den så kommer jag tillbaks till Jakarta. Och sen kan jag rensa urvalet. Då ska vi kika lite på hur vi gör mer avancerade urval mot fastighetsinformationen. Om vi går in under de här 3 punkterna här så har vi något som heter hämta avancerad. Klickar man på den får man upp den här dialogrutan. Här finns det olika sätt att skapa geometrier. Så punkter, linjer, ytor, cirklar med radier, buffer. Kan kopiera från redan befintliga lager. Och sen kan man även redigera sådana här lager som man har skapat. Men vi börjar enkelt med att sätta ut punkter på några av de fastigheterna vi vill ha information. Så vi markerar några stycken här. Och sen när vi är klara så klickar vi på välj berörda. Så får jag upp en lista över de fastigheterna. Sen den jag har markerad här, det är den jag kan se snabb information om. Så ni ser att den ändras här när jag klickar på de olika. Nu kan jag ju skapa rapporter här genom att klicka på den här
skriva-knappen. Så att jag kan göra en adressetiketter utan fastighetsbeteckning, välja i det här fallet, för de här fastigheterna. Och sen klickar jag på ring-knappen och så genereras det adressetiketter sådär, som jag sen kan skriva ut och göra ett utskick till de fastigheterna om jag vill. Jag rensar det här urvalet med rensa-knappen och sen provar jag ett nytt avancerat, att jag gör en linje här. Det kan ju vara så att man ska dra fram någon ledning eller något bredband eller vad det kan vara som påverkar ett antal fastigheter. Så jag drar linjen och dubbelklickar när jag är färdig. Sen tar jag välj berörda. Då väljs alla fastigheter som den här linjen gick över. Och nu ser ni att man även fick med den här stora kommunala fastigheten, och den är vi inte jätteintresserade av. Då kan vi ta bort den genom att gå in, hämta avancerad och sen under redigera här kan vi använda suddgummit. Och så klickar jag på den här ytan. Och jag kan klicka på den här också som verkar vara någon samfällighet eller vad det kan vara. Så fick jag bara de här fastigheterna och det var ju det jag var intresserad av. Då tar jag välj berörda. Så får jag upp en lista här med dem. Och så kan jag välja att göra en fastighetsförteckning eller provar att bara exportera det här till Excel. Och då får jag upp en Excel-lista med den här informationen då, som jag sen kan jobba vidare med och använda till någonting annat. Och sen finns det som sagt, när jag rensar den, om jag går in här under så kan jag hämta avancerad, så kan jag till och med plocka färdig geometri, så jag kan ha ett skikt tillagt, till exempel något projekteringsområde eller tunnelbanans utbredning eller någonting. Och så kan jag välja att de fastigheterna som det berör, de ska jag välja ut som berörda. Det kanske kommer en film om det lite senare, men kör hårt med de här så länge och lycka till med urvalen och fastighetsinformationen.